Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antagligen sett på titeln så är det alltså dags för AIK mot SM-guld. Och i dagens episod så är det alltså dags för en hemmamatch som vi körde mot BP, kommer jag på nu. Men jag har inte varit på en hemmamatch sen Norrköping, men det är i alla fall mot Kalmar FF nu. Så den här ska jag gå på tillsammans med pappa, hans kompis och hans dotter, tror jag. Ja. Så det här är en match vi såklart ska vinna, men man vet aldrig med Kalmar. Förra året på hemmaplan förlorade vi mot Kalmar med 1-0 efter ett mål av Hallberg, tror han hette. Och det var jävligt tungt då, det var precis den här mellan Braga-perioden liksom. Och nu är vi i en sån period igen, fast det är andra kvalrundan och vi möter Nordsjälland. Så det är inte liksom samma storlag så att säga, men det är fortfarande en... ett Europa-likval vi möter mellan, vi möter Kalmar nu. Så det kan bli tufft det här, lite slitna spelare. Men jag tror vi kommer att rotera lite nu i truppen och klara det här faktiskt. Det känns som det. Och eftersom jag måste spela in det här 3 timmar tidigare matchen börjar, för jag och pappa ska till Mos. Sen så, vi ska skaffa katt idag. Om ni ser en vlogg när, jag vet inte fan vad ni vill se det. Men vi ska skaffa katt idag och hämta den, och sen ska vi till Mos käka. Så jag kommer inte hinna göra den här grejen innan matchen helt enkelt. Så jag gör den bara här. Så blir det nice enkelt. Men i alla fall, jag har inte sett starten eller någonting. Så alla målskyttar kommer ni hitta ner i beskrivningen. Vet jag inte om jag kommer säga det mitt i videon. Kanske det, men vi får se i alla fall. Men jag kommer säga mitt resultat här, vad jag tror det i alla fall. Så blir det bra helt enkelt. Jag tror ju att det kommer bli en tuff match faktiskt, för att Kalmar är ett bra lag. De har bra tränare, Anna Bergstrand. Och ja, jag tycker Kalmar är ett bra lag. Men nu har de nyligen sålt Melker Hallberg. Och till... vad de sålt han till Danmark, tror jag. Och han har flyttat runt mycket och så här, men han är liksom inte deras startspelare. Sen Rasmus Elm spelar inte för han spelar någon match typ, men han spelar inte, vet jag. Och sen har de några schyssta spelare ändå. Så de har börjat bättre än vad jag trodde i Allsvenskan. Och ja, jag vet inte det. Det känns, vi är ett Europa-kval lite slitnare än dem kanske, men jag tror ändå vi har laget och truppen som ska ta det här. Men det är fortfarande tufft, men på hemmaplan då förväntar jag mig bara vinst, annars blir det nog inte SM-guld. Så vi får hoppas att vi vinner den här med det resultatet, jag tror. Eller mer. Jag tror att det kommer bli en blandning mellan. Jag tror att det kommer bli 2-0 eller 2-1. Jag tror vi kommer släppa in ett mål, men samtidigt inte, för det känns inte som vi kan göra det. Jag vet inte vad jag säger riktigt, men i alla fall. Jag tror att det kommer bli 2 mål till AIK. Det tror jag det kommer bli garanterat. Och sen... vet jag inte än om de gör ett eller inga mål. Men det känns lite skarrigt så att säga. Jag tror att vi kommer att öppna upp matchen riktigt bra. Första halvlek kommer leda med 1-0 efter ett mål av... ni hittar där nere. Men jag tror att typ Stefanelli kanske gör ett mål, säger vi. Och det står 1-0 i paus. Stefanelli målskytt. Och sen tidigt i andra, typ 53, så kommer de där och får en straff. Och gör 1-1. Och sen blir det alltså matchen. Men jag vet inte, det är antingen det eller att det står 1-0 i paus. Sen attackerar de liksom, vill ha med sig ett kryss. Men vi kontrar istället och gör 2-0 med Lindqvist. Så jag vet inte riktigt hur den här matchen kommer bli. Antingen så gör de ett mål på oss eller inte. Men jag kommer ändå att säga, jag svek 2-1 förra gången. Inte för det blev 2-1 mot Nordsjälland. Fast jag sa att det skulle, jag trodde ju mot Nordsjälland 2-1, men jag bytte till 2-0, så jag tappade ett poäng där på grund av att jag inte sa att de skulle göra ett mål. Så jag vill inte göra det igen, känner jag, och det är alltså, det står mellan 2-0 och 2-1, det kommer bli något av de där resultaten. Det kan jag nästan, sist jag sa att jag kan garantera det, så blev det inte så, men i alla fall, det kommer bli 2-1 eller 2-0, det tror jag det kommer bli. Och sen, det kommer inte bli mindre än det kommer bli minst 2 mål i matchen. Och det är, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här. Det är en svår match. Jag vill inte ha reprisen förra året. Jag tror inte det kommer bli det. Vi kommer sämst få med oss ett kryss här. Och det skulle inte heller vara nice. Men dock så torska Norrköping igår mot Malmö, dock som börjar komma igång nu. Men jag läser någonstans på Twitter att om vi vinner idag och Malmö hämtar i kapp, då är vi alltså 11 poäng framför. Om de hämtar i kapp 11 poäng, så kommer inte någon av Malmö eller AIK vinna SM-guld. För då kommer redan Djurgården och Norrköping ha gått om. Och någon av dem vinner, eller Bayern såklart också. Och ja, om Malmö kommer i kapp så kommer inte AIK vinna. Och inte Malmö heller för den delen. Då kommer något av Djurgården, Bayern och Norrköping vinna. Så det känns som Malmö är ganska borta. Jag tror också att de kommer satsa mycket på Champions League-kvalet nu. De har ju, jag tror de kommer gå vidare från den här klöjmatchen. Och
Sen tror jag de kommer åka ut, eller jag tror de kommer vinna nästa, och sen jag tror det är fyra kval motståndare man möter. Så jag tror de kommer åka ut på fjärde, och sen vet jag inte om man kommer till Europa League-kvalet, men det tror jag de kommer att göra då. Jag vet inte riktigt hur det där fungerar, men jag tror de kommer satsa mycket på Champions League, och sen tror jag inte de har SM-guld som målsättning nu. De har nog topp tre, och alltså tredje plats eller andra plats, så... Malmö känns ganska borta. Viktigt att Norrköping förlorar om man lever i nuet liksom. Och Bayern möter Trelleborg borta. Ska vann tre poäng är det där. Vi ska vinna tre. Vi ska ha tre poäng här. Djurgården kommer också vinna imorgon. Eller kör de idag? Jag tror de kör idag med mot Sundsvall. Där ska de också vinna. Och ja, det är viktigt att Norrköping tappar i alla fall. Vi får hoppas att Bayern kryssar kanske mot Trelleborg. Jag tror inte de lyckas förlora, det känns ganska omöjligt. Men det skulle vara kul, men i alla fall, jag tror att det är en viktig match som är här. De sista matcherna nu inför de sista 15 matcherna vi kommer köra är ju såklart jätteviktiga. Men jag vet inte, jag är riktigt jävla nervös inför den här matchen. Och jag hoppas att det blir som jag vill att det ska bli, en... Jag har fortfarande inte sagt vad jag tror det kommer bli, men jag kommer säga att det blir 2-0, för att jag kan inte säga 2-1. Jag kan inte se att de gör ett mål. Om de kommer göra ett mål så gör de det på straff, frispark eller hörna. De kommer inte kunna spela upp oss liksom. Vi kommer släppa in genom hörna, tror jag faktiskt, om vi släpper in ett mål. Men jag kommer säga 2-0. Målskyttar hittar ni i beskrivningen. Samma sak där nere, jag har inte frågat någon än. Och ja, nu har jag babblat på jävligt länge. Det här introt är typ 4-5 minuter nu. Så jag måste avsluta. Sen ses vi vid Friends Arena. Antingen när jag har sagt vid mina målskyttar, eller om vi frågar pappa, eller när vi sjunger OVI AIK låten helt enkelt. Och jag hoppas så många som möjligt kommer till Friends. Jag tror det kommer bli ganska dåligt med folk. Max 14 000. Och jag har inte sett riktigt hur många biljetter som har sålts, men jag tror runt 15 000 kanske, max 15 000. Och förhoppningsvis kommer det fler, och så kör vi över Kalmar. Nu har jag bara på jävligt länge som sagt, så nu vinner vi det här. Kom igen nu, tre viktiga poäng står på spel. Kör vi. Okej, nu är jag alltså hemma från matchen, och som ni såg där så blev det alltså 1-0 efter en riktigt bra straff från Henok Goitom. Och vi måste träna straffar, alltså den där straffen är bättre än Hellenossi såklart, men ja, målvakten är på att ta den. Den är lite högre upp än vad han trodde tydligen, och den går in i alla fall. Så vi vinner på en straff, och Djurgården kryssar. Hoppas att Hammarby får med sig ett kryss från Trelleborg imorgon också. Eller en torsk, det tror jag inte det kommer bli. Men kryss kanske vi får hoppas på. Och så, men vi får bara inställa oss på en vinst där. Och nice med tre poäng. Riktigt nice. Ja, vad ska man säga? Första kvart, 20 minuterna är det inte alls bra. Första 10 är extremt dåliga. Sen börjar vi komma in mer och mer. Men de har fortfarande övertaget första 20. Sen sista 25 trycker vi till och får ett riktigt bra läge. Sen får vi ett till, tror jag, som Olsson kan skjuta på. Men han väljer att inte skjuta och så här. Men vi hade typ tre lägen, två halvchansiga. Och sen ett ganska bra läge med Sundgren, Ado, någon av dem. Så ja, sen 0-0 i halvtid. Sen får vi en straff efter 10 minuter. Efter ett riktigt bra jobb från Stefanelli, som tar bollen långt upp i planhalvan och bara lägger den så kallade ruschen. Och fixar en straff som Henok sedan tar och lägger in.
som jag sa, det lite halvtaskig straff så där, var inte, det är såklart straff, men straffen han slår är inte världsbäst, så tränarstraffar måste vi göra, och det är väl det tror jag faktiskt, precis. Så nu har vi alltså 6 mer poäng än Hammarby, dock har de 2 matcher mindre spelade, så de kan hämta upp det där om de vinner imorgon, och sen den matchen som vi redan har spelat mot Sirius så har de hämtat upp till det, men jag kommer inte riktigt ihåg vilka de har efter Trelleborg. Ni får gärna kommentera det, jag kan kolla det efter, det här kommer jag på nu, så ni behöver inte kommentera. Men jag vet inte vad mer jag ska säga än att jag hade ju 2-0, och det skulle bli 2-0 den matchen i mina ögon liksom, eftersom vi hade lägena och sådär. Sen känner jag att Kalmar är ett lag som har 2 spelare som kan nicka, sen har de en jävel som kan lägga inkast och hörner, så de har inget mer än det, och jag känner att det här är ett match vi ska vinna, och det gör vi också ganska väl förtjänt. Men jag sa att det skulle bli minst 2 mål, men det blir ju 1 mål, och ja, så länge vi får med 3 pinnar så bryr jag mig inte hur det var. 2009 blev det massa 1-0 vinster och vi vann SM-guld där, så det är inte helt fel med 1-0 vinster. Och vinster överhuvudtaget liksom, så det ser bra ut inför hösten. Och vad ska vi säga, vilken är vår matchens lirare? Jag tycker Stefanelli gör jävligt bra, trött och inte kan fortsätta. Men sen tycker jag att Olsson är för jävla bra, Pertan, Ado, det är väl de 4 som verkligen var riktigt bra. Och sen var vi mest dom, sen Linnér gör också en bra match som alltid. Och de spelarna som jag vill, ja, vad ska man säga, var mindre bra, tycker jag, var Tarik Elanossi, som jag känner inte kommer in och visar vad han verkligen, alltså han, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om hans insats och så här, men det var inte alls bra idag. Sen, ja, jag tycker bara det är han som är besviken i mina ögon liksom. Sen tycker jag att laget är jävligt bra. Panos Dimitriadis får jag också höja, för han gjorde det jävligt, jävligt bra. Sen Sebastian Larsson kommer in och stänger matchen på ett bra sätt. Avdic gör också bra. Så det var Elanossi som är dagens, ja, minus eller om man ska säga, den sämsta spelaren i startelvan om man ska säga så. Och den som var bäst skulle jag ändå vilja säga är Olsson som vanligt. Och sen just Sebastian Larsson, det är jävligt bra när han kommer in som sagt. Men Olsson, dagens utropstecken. Och sen punkt ger vi till Elanossi, som inte ska vara mittfältare. Jag vet inte riktigt vad han ska vara, men mittfältsrollen har jag hellre Larsson faktiskt som start. Men det är klart han ska vara det också, men ni fattar. Men som sagt, det ser riktigt bra ut inför hösten, och jag tror det här kommer sluta bra. Jag vet inte vad, det är 14 matcher kvar vi har att spela, och jag vet inte riktigt vad maxet är av det. 14 gånger 3 skriver jag under mig nu, har ingen koll på det överhuvudtaget. Men i alla fall, jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga än att tack för att ni kollade på den här videon. Gillar den om ni gillar den, prenumerera på mig, och med mig så får bra. Så hörs vi nästa video. Sen kom jag på nu vad jag skulle säga. Jag började babbla om vad jag sa så här för tippning och så här, men sen bara bytte ämne som jag brukar göra. Men ja, det jag tänkte säga var, jag tänkte, jag hade 2-0, trodde det skulle bli minst 2 mål och att vi skulle vinna och hålla nollan. Det gör vi också, men vi gör bara 1 mål. Sen hade jag Hen också, jag får alltså 2 poäng. Pappa får inget poäng, så jag går upp nu till 30 poäng och han har 28. Sen vet jag inte, farfar får 1 för han sa 2-0. Och inte Henok hade han inte med. Och sen vet jag inte om någon hade Henok. Ni subs hade hattrick 3-0 på Henok. Men ni får alltså 1 poäng för det, för att han gjorde 1 mål. Och jag går alltså upp i serieledningen, så det är jävligt nice. Men tack för att ni kollade på den här videon. Gillar den om ni gillar den. Prenumerera på mig, om ni ser mig så får ni oss bra. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra allesammans. Hej då.